Hej och välkomna till Next Car Game. Jag fick lite lust för att spela någonting, så jag tänkte att jag kan väl spela in lite Next Car Game. Det är alltså försök två. Försök ett blev lite misslyckat här, men ja. Så jag tänkte väl dra igång ett race. Jag har redan fixat bilen och så. Då kör vi då. Så får vi se hur det går. Jag tänkte försöka ladda upp flera videos på kanalen bara för att jag tycker det är roligt, men alltså det tar sån himla tid. Alltså en sån här video på 20 minuter, det kanske tar 6 timmar att ladda upp. Det är helt ja, konstigt. Det är jättekonstigt. Nu har jag glömt att göra en sak. Jag ska ändra här. För jag gjorde fel. Så att ja. Då får vi se. Jag kan dra ner volymen lite till, tror jag. Det där blir kanske bra. Jag vet inte riktigt, men vi får se. Men det är väldigt högt för mig. Kolla. Varför körde inte bilen där? Jag tryckte in gasen, allting. Det har jag råkat göra så att jag måste växla, va? Bakåt kommer jag, men inte framåt. Åh, herregud. Jag är så dum. Okej. Nu är jag med i matchen. Får vi se. Wow. Haha. Etta. Oj. Nej. Okej. Jag stängde av ljudet. Jag kan inte ha någon ljudet just nu. Jag har inte ett problem här. Att försöka få ljudet bra. Men alltså, ja, om ni hör ljud, kanske möjligtvis lite brus eller andra ljud från bakgrunden, då är det bara, jag har ingen dålig mic, men alltså dåligt headset, inte bästa micken, men alltså min andra mic, det är jättebra, men det tar inte in ljud, det tar nästan inte in någon ljud från tillfraps. Så att hur lyckas man med det där? Åh, herregud. Det är helt fan att köra den här idag. Nej. Kolla här, vad bra det går. Får vi se? Nej. Vi får se om det är lång video för det. Vänta. Okej. Jag måste se lite grann. Så att det inte blir typ 10 minuter. Eller för länge. Fast ja, det är ganska lätt att dela upp det där. Det förstår jag. Men kolla här! Du har gjort om den här bilen. Ja. Du har gjort någonting. Den här bilen. Det här var min favoritbil. Jag vet inte vad jag har fått. Den nya bilen är ingen bra. Den här bilen går att köra. Fast den slavar. Mina dörrar är inte något som stängs. Critical damage. Jag hoppas jag kan klara mig. Så vi inte får DNF. Ja, gå igen. Alltså. Det är så jag tycker det är roligt det här. Det är att
man får mycket... det kommer mycket uppdateringar och sånt till det här. Det är alltså nytt hela tiden. Jag gillar det. Och sen har ju multiplayer kommit också. Men det fungerar ju inte riktigt än. Jag tycker inte. Nu är jag till 16. 16. Men... Wow. Den här banan. Antingen så är vi närmast som banan. Jag gillar ju inte det. Men hur? Den drar liksom åt höger. Om han nu där på höger sida, då drar den åt höger. Rastarna bilen där. Jag fick 50 kronor. Det var... Det var väldigt omtänksamt. Jag tror att vi ska testa en annan bil. Och en annan bana. Vad ska vi ta för bil? Den här bilen är jag jättedålig med. Vi kanske kan ta ett race med den så kan jag testa den. Den här är awesome. Den här. Jag älskar den här lacken. Det är den. Oj, det här vet jag inte ens vad det är. Gearbox. Jag vet vad det är, men jag vet inte vad den gör, liksom. Suspension. Det kan vara roligt att ha en hög suspension. Tires. Ja, det var väl det. Ska vi se. Vi tar den här sån pit. Jaha, det är den här banan. Det hade jag glömt bort. Men visst. Åh, så lång tid det ska ta att ladda. Åh, jag gillar dödskallande folk. Alltså, jag tycker det är dåligt. Jag vinner va? Oh my god. Den vaknar på den här jävla tasen. Just det, jag tänkte köra så här också. Så det går. Mitt knä är typ trängt. Men jag sitter och spelar på tv. Varför att det är mycket bättre än datorn. Så jag vill bygga mig sen. Så jag tänkte... Så jag testar det, men alltså, nu talar jag jätteproblem med grafiken och jättebra. Nu känner jag ingenting, det är helt sällskapande. Jag vet inte vad det var. Jag kanske kan sluta. Wow! Shit, aj. Då var det sist. För drygt. Jag kan inte. Jag kan. Det är inte lätt. Jag är bara inte på att ta det. Egentligen. Du ser vägen. Det är himla. Det är så konstigt utan ljud. Alltså jag håller på att få fel om jag sätter på ljudet så får jag bara dö. Så att ljudet är helt högst. Den där bilen, hade han stått där i varv eller var det bara jag som avbrydde? Var han trasig lite? För att jag tyckte inte det såg trasig ut och sen när jag körde om han gick jag inte min placering alldeles. Så det är inte så mycket. Åh, nu har jag inte ens det. Det är inte så in i takt.
Vi kan testa den i alla fall. Yay! Okej. Åh, min fot. Okej. Ocean Derby. Kanske med den här bilen kan vi testa. Eller jag är ganska bra med den här bilen, men inte min favoritbil om man ska ta. Suspension. Tire. Nej, jo. Den. Okej. Okay. Ska vi se, jag vill ha den här stora, eller Derby med... Vilken derby är det? Den här derbyn, tror jag. Ja, det får vi den. Den här lilla arenan, det är så jäkla jobbigt när det är så många bilar på den. Fast... Ja. Vänta. Thank you.
Okej, det där var inte roligt. Oj, ursäkta mig. Åh. Jag vet inte. Men det här verkar så roligt. Alltså. Man kan testköra bilar. Kommer köpa bilarna och sen reparera bilarna. Det är ganska häftigt ändå tycker jag. Gearbox. Jag har alltid sparat. Fan vad bra. Nej, jag vet vad vi ska köra. Vi måste köra den här. Vi kör 8 varv och så byter vi till den här bilen istället. Det... Ja, så. Åh, herregud. Nej. Nej. Ja, suspension. Har du gjort det snyggare? Sitter den satt? Har den alltid setat på höger eller? Eller är det oss? Det känns som att den har setat på vänster förut. Kanske bara jag, men det känns så det. Jo, den har nog setat på höger. Jag har inte så hög FPS här kan jag säga. Oj, vilka ljud. Jag har 30 FPS här. Fast jag känner inte att det är 30 FPS. Eller... vad heter det? Fraps har 30 FPS. Men jag verkar inte ha 30 FPS. Men... Kan jag inte köra själv? Det skulle vara mysigt. Wow. Det kan ni på 20. Bilen. Jag tror det är bara spelet som har blivit konstigt. En sak jag undrar, har han där bara varit mig? De mobbar mig. Det här var inte bra. Det här är väldigt svårt för lite bil. I minus. I min ålder. Åh, oh, herregud. Just nu hatar jag det här spelet. Jag tänker köra min favoritbil på min favoritbana. Det här är ju den va? Jo, där. Ja. Jag vet inte om det är den bilen min favoritbil på den här banan. Men det är min favoritbil i alla fall. Så
Vi får se. Nej, förra banan. Inte kul. Oj, varför är det 8 laps? Okej. Det får väl bli sista. Turen. Men jag ska inte bli dit. Nej. Vänta, jag ska fixa den här. Trea. Det blir bra. Aj, aj, aj. Nu. Åh, det här var bra. Längst fram också. Alltså, nu känner jag av att jag får ganska låg FPS, för här känner jag ganska att det hackar ganska mycket ändå. Det är ganska störigt. Därför börjar jag sladda så här lätt. Jag tror det är delag och att bilen har blivit mycket svårare att kontrollera, det tror jag också. Alltså att börja med att sladda kan ju inte sluta sladda typ. Det var snyggt att köra där uppe. Åh nej. Haha. Den. Nej. Ja, det där, det gick ju sådär. Men jag tror det är dags att avsluta denna video. Så om ni har gillat videon, likea gärna videon då. Så syns vi i nästa video. Så, hej då!